Ja, men hej på er, kära följare på YouTube och på Instagram. Idag tänkte jag göra någonting lite annorlunda. Jag tänkte inte öppna paket, inte berätta om sjukdom eller åkomma eller något annat trist, eller göra något experiment. Utan jag tänkte faktiskt berätta en historia som är sann. Den handlar absolut inte om mig, men en verklig historia som, alltså den är helt galen, om jag ska vara rakt på saken. Jag har gjort en liknande sån här video tidigare. Den kan ni mycket väl ha sett, för den är liksom det första du ser när du besöker min YouTube-kanal. Det var de 3 kvinnorna som kidnappades i Cleveland och var borta ett decennium. Ja, jag länkar, men ni har säkert sett den. Det här är en liknande, men ändå inte. För den här har ingenting med den har visst någonting med kidnappning att göra, men inte på det sättet. Okej. Så jag ska börja med att berätta hur det ligger till. Personen jag ska prata om, han heter Paul Fronczak. Eller åtminstone så trodde han att han hette Paul Fronczak. Och ja, det gör han ju på sätt och vis. Men det var inte det han döptes till. Om man skulle beskriva det så här. Tänk dig att du i vuxen ålder eller någon gång i livet får reda på att ditt namn, ditt efternamn eller förnamn, vilket som, ditt namn, dina föräldrar, ditt syskon, din födelsedag, allt det där är bara en bluff. Det är inte dina riktiga föräldrar, det är inte dina riktiga syskon. Du vet inte vad du heter och du vet inte när du är född. Föreställ dig att något sånt där händer dig rätt sent i livet. Det här är en sån historia. Och jag kan bara säga att alltså, det är så crazy. Jag kan inte föreställa mig hur Paul Fronczak lever. Alltså jag kan inte det. Men så här går historien till. Så det började den 27 april 1964 på Michael Reese Hospital i Chicago. Då paret Dora och Chester föder ett barn, eller Dora föder ett barn som hon döper till Paul Fronczak, och de är ju såklart hur lyckliga som helst. Och då kommer det in en person utklädd till sköterska och säger att doktorn ska bara kolla lite på din bebis, och hon räcker fram händerna och då ger de henne bebin. Och så sticker hon lämnar sjukhuset med bebin i handen såklart. Och det blir ju ett himla liv såklart. Som det skulle bli som det såklart blir när en baby kidnappas. Och en sköterska sa att hon var väldigt ledsen för de fick aldrig tillbaka den babyn någonsin igen. Så Dora och Chester, som föräldrarna heter, lever ju i en chock. De hade något år tidigare fått ett barn som dog vid förlossningen, så de hade gått igenom mycket elände, de föräldrarna, och nu händer det här. Men 15 månader senare i New Jersey, det är den 2 juli 1965, så hittar man en 2-åring som sitter i en ganska lyxig barnvagn utanför en bokaffär. Till en början så tror man ju att föräldrarna kanske är där inne och handlar böcker eller något sånt där. Föräldrarna är säkert i närheten, de kommer snart. Det trodde man först. Men sen när det inte kommer några föräldrar, då blir man ju tvungen att ringa polisen och sådär. Och man hittar inte vem pojken är. Det är ingen som vet vem barnet är. Ingenting. Och han placeras på barnhem då, där han får smeknamnet Scotty. För man vet ju inte vad han heter. Man vet absolut ingenting. Och då läser man ju i tidningen om att det har varit ett barn försvunnet i Chicago i nästan 2 år. Så man tror att barnet tillhör Dora och Chester då. Så man kontaktar dem och de får ju träffa pojken. Och då säger de, men det där är absolut Fronczak. Vi ska komma ihåg, det här är 60-tal. Man kunde inte göra DNA-test på den tiden. Så det är jätteviktigt att vi kommer ihåg det. Det gick inte på den tiden. Men då flyttar han ju såklart hem till dem och han växer upp. Sen får han en bror. Något år eller typ kanske 2-3 år senare, som får namnet David. Och de växer upp. Som jag förstod det så hade han en bra uppväxt. Det var väldigt mycket kärlek från föräldrarna och sådär. Och de sa faktiskt efter det här att han är fortfarande deras son.
Även om han inte är det biologiskt så är han fortfarande det. Och det tycker jag det var ju väldigt skönt att höra det. Men han beskriver vid 10 års ålder hur han går runt i huset och letar efter julklappar. Pappan är på jobbet, mamman är på övervåningen. Och han går runt och hoppas hitta en julklapp. Då går han ner i källaren. Och han öppnar en kista. Där han hoppas att de har gömt julklapparna. Men där hittar han istället bara en massa brev och tidningar. Och då blir han ju helt så här. Då ser han ju en gammal artikel från 1964 om Paul Fronczak kidnappades från BB och sådär. Och han blir helt ställd att det handlar om honom, för han vet inte att han har varit kidnappad såklart. Så han frågar sin mamma som rakt på saken säger att ja, du blev kidnappad, men vi hittade dig och nu är du här. Nu pratar vi inte mer om det. Så det är liksom, det slutar så under den tiden. Men det hinner ju gå, han växer ju upp och han blir vuxen såklart. Han gifter sig med en kvinna som heter Michelle och de får tillsammans en flicka som heter Emma. Då visar det sig sen vid förlossningen, eller efter förlossningen, att doktorn frågar faktiskt Paul och Michelle om släkt och om, ja, så. Och det kan handla om ärftliga sjukdomar, jag tror det, möjligen. Och då väcks den där tanken i Paul. Han liksom får en flashback från 10 års ålder. Så han blir helt chockad och då börjar han liksom tänka lite så här logiskt. Ja, men ett barn som kidnappades och hittades 15 månader senare i en helt annan stad. Alltså det låter ju liksom lite för bra för att vara sant. Stämmer det verkligen? Är han Paul Fronczak? Tänk om han inte är Paul Fronczak. Alltså det måste vara den värsta mardrömmen att tänka så. Han tänker ju då att han vill ta reda på det här. Han vill ta reda på om han är Paul Fronczak. Detta trots att hans familj, hans föräldrar säger åt honom att låta bli liksom. Som jag förstod det så var det ingen som egentligen var för det här. Men han tar ett DNA-prov och en dag så får han ett telefonsamtal som där de säger att du är inte Paul Fronczak. Du kan inte vara Paul Fronczak. Det är liksom fullständigt omöjligt att du är det. Som jag förstår det var han i chock. Alltså han vet ingenting om sig själv. Han vet inte vad han heter. Han vet inte sin födelsedag. Han vet inte vilka hans föräldrar är. Han vet inte om han har andra syskon. Hans bror är inte hans biologiska bror. Alltså han vet ingenting om sitt förflutna. Han vet inte när han är född. Så det är liksom som att hela hans identitet som han trodde hade, den har liksom bara raderats. Alltså jag tror, finns det någon annan i världen som kan föreställa sig det där? Det vet jag inte, men jag kan inte det såklart. Jag tror inte ni kan det heller, men alltså det är så, alltså det är helt ofattbart. Men han bestämmer sig då för att han ska ta reda på vem han är. Och han vill även hitta den biologiska Paul Fronczak. Detta trots att hans familj vill att han låter bli det. Hans hustru också. Men han bestämmer sig att han måste ta reda på det här. Och då går han ut i median. Han går ut i median i hopp om att få hjälp. Och han får ju hjälp då av något släktforskningsteam. Och då bestämmer de sig att nu ska de ta reda på vem han är. Ja, och det här är lite speciellt då. Via släktforskningen så hittar de hans syssling som jag förstod att det var, som heter Alan Fish. Paul träffar då Alan i New York. Men det visar sig att Alan är adopterad så han vet ingenting om hans biologiska familj. Och det tragiska också är att han dör kort efter det där. Paul skildrar att han bara mådde dåligt en dag, åker till sjukhuset och kommer inte hem igen. Så han försvann abrupt. Men då lyckas det här släktforskningscentret via barnhemmet då hitta hans biologiska mamma. Hon heter Marlene och är hon blev troligtvis gravid i high school, alltså i gymnasiet då, och adopterade bort barnet. Det är vad de tror. Och de lyckas i henne också hitta, jag förstod inte riktigt hur, men de hittar även den pojken, alltså hans pappa då, Alans pappa. Alltså Pauls sysslings pappa, biologiska pappa, som heter Lenny Rocco, som han hade en mycket kort relation med Marlene.
Han vet såklart inte om att han är pappa, och det tragiska är att han får aldrig träffa sin son för han har ju dött. Så det liksom blir, ja, det är mycket tragiskt som händer i det här. Men då bestämmer de sig för att fortsätta historien. Att när de har hittat Alan Fishers biologiska mamma så kollar de hennes släkt, för de antar att någon av hennes släktingar troligtvis är Pauls mamma eller pappa. Så ja, de får då reda på att, som jag förstår det, Alan Fishers kusin heter Gilbert, och Leonard är 2 kusiner då. Leonard var försvunnen, Gilbert var död, men via Leonards exfru, de lyckas få tag på henne, hon, som de kallar Lynn, så får de reda på lite mer. Och då berättar hon om Gilbert då, alltså Leonards bror. Och han var gift med en kvinna som heter Marie. Och de hade tillsammans 3 barn plus tvillingar. Och de bodde i Atlantic City. Hon beskriver bland annat när de är att hon har sett tvillingarna det ena året men inte det andra. Då var de borta. Och hon hade även läst om när tvillingarna föddes i tidningen. De var troligtvis födda mellan 1964 och 65, trodde hon. Och då hittar de den här tidningen. Då får de ju leta fram den där tidningsartikeln, och då hittar de det. Och då står det 27 oktober föddes tvillingarna Jack och Jill. Och då får de reda på att Jack, det är Paul. Paul får då ett samtal om att hans riktiga namn är Jack. Och ja, han är från Atlantic City. Och han får veta att han har 2 äldre systrar och en lillebror och tvillingsystern såklart. Den ena äldsta systern dog i väldigt ung ålder, vilket såklart bekymrade honom. Den andra stora systern lever, lillebrorsan också. Han börjar med att kontakta lillebror som inte känner till några systrar, och han tror i grunden att han försöker bedra honom. Men han känner absolut inte till några systrar, och sen kontaktar han sin syster då. Och de får veta att hon känner inte heller till några andra syskon eller några tvillingar. Så troligtvis har de blivit bortadopterade då. Det förekom aldrig, men gissningsvis. Så det får han veta. Jag kommer att återkomma till hans tvilling senare. Men han är alltså född i Atlantic City, som jag sa tidigare. Han lyckas då hitta en till släkting till honom som är vid liv. Och som jag förstod det var det också en syssling som heter Tobe Drescher. Tobe Drescher bor kvar i Atlantic City, som jag förstod det. Hon berättar om paret Marie och Gilbert. Och beskriver dem lite som personer, att de var väldigt speciella. Men de var också på ett vis vanliga människor, tyckte hon. Men de var jättespeciella, som sagt. Så det får han reda på, och sen så via en hemsida så har en annan kvinna vid namn Susan av sig till honom och berättar att hon har suttit barnvakt åt dem när de var små. Hon var alltså typ 14 år, och hon bodde precis i närheten och brukade sitta barnvakt till flera familjer i kvarteret. Så han åker då och träffar Susan, och ja, hon berättar då att hon hade kommit hem till paret Marie och Gilbert. Och då hade de sagt att hon skulle passa systrarna då på nedervåningen. Och att det fanns tvillingar på övervåningen, men de skulle hon strunta i. Ja, gud, jätterysligt alltså. Men ja, så när de har gått så går hon upp på övervåningen för att titta på tvillingarna. Och då kommer hon in i ett rum som endast består av 2 spjälsängar. Inga leksaker, ingenting personligt, alltså bara 2 spjälsängar. Och det stinker väldigt mycket, lakanen är täckta med urin. Och hon går fram till Jack och ser att han har en blåtira på ena ögat. Och är väldigt skakad över det. Medan Jill, hon lyfter upp henne, och många barn brukar ju agera på något sätt. Som jag förstår det var de väldigt små när de blir upplyfta. Men Jill reagerar inte. Det är som att hon liksom har vant sig vid
situationen på något sätt. Att det finns ingen kärlek där. Så hon är väldigt glad att hon har fått träffa Jack igen, eller Paul då som han heter. Då sa Susan också att föräldrarna kom inte hem förrän nästa dag. Och då blev de ganska arga för att hon hade gått upp till tvillingarna och tagit hand om dem när de faktiskt sa åt henne att låta bli. Och hon berättar det här för sina föräldrar, men då säger mamman att det där är inte deras problem, de ska inte lägga sig i. Så de måste liksom bara låta det gå. Och föräldrarna stank sprit när de kom hem. Så det fanns nog en hel del missbruk och misshandel där som sagt. Och Jill då, hans tvillingsyster. Henne vet man inte så mycket om, för grejen är det att man har inte hittat henne. Hon är försvunnen, Jill. Man vet ingenting om Jill. Paul sa det i en intervju att han jobbar på att försöka hitta henne även om det finns en risk för att hon kanske inte lever. En teori om att de kan ha dödat henne. Men å andra sidan tänker jag att om de har adopterat bort så många barn, då borde väl hon också ha blivit bortadopterad på något sätt. Så det är min gissning att hon faktiskt lever. Men man vet aldrig. Jag tänker också lite sådär att om man har tvillingar, varför endast dödar ena barnet och inte det andra? Det är också lite sådär, det är lite konstigt. Allting är väldigt konstigt och sådär. Så jag tror faktiskt hon lever. Han jobbar på att hitta henne. Han har inte gjort det nu när jag har gjort den här videon. Men förhoppningsvis så hittar han henne i framtiden. Jag hoppas i alla fall att han får svar. Det hoppas jag. Och då ska vi ta reda på om den riktiga Paul Fronczak. 3 döttrar ser det här reportaget och tycker att det stämmer ganska bra in med deras pappa. Som är uppvuxen med en singelmamma då. Så de skickar ett DNA och då får de svar. Att han är den riktiga Paul Fronczak. Och han heter Kevin Ray Betty typ. Ska jag dubbelkolla. Jag antecknade en hel del för att förstå att det är Kevin Ray Betty, ja. Han ska då han har växt upp då, det här är Michigan, de här bor i Michigan som sagt. Han ska då ha vuxit upp i Michigan ensam med sin mamma. Man tror att den mamman är kidnapparen, men det vet man inte än. Man har inte hittat svaret på den frågan. Det är mycket som inte förekommer där, men man tror det. Grejen var det att Kevin var väldigt sjuk i cancer när han får reda på vem han egentligen är. Han är den biologiska Paul Fronczak. Och hans mamma är inte hans mamma. Alltså, jag kan inte heller föreställa sig det där. Han delar ju det där med den andra Paul Fronczak. Att han vet inte vem han är. Han har liksom vuxit upp i en lögn. Hela hans liv har varit en lögn. Fast å andra sidan, han var gift och hade 3 döttrar. Så han visste ju att han var en pappa. Han visste att att han hade döttrar liksom. Så han hade ju ändå sin identitet. Och det är likadant med Paul / Jack. Att han var ju ändå gift. Och han har en jättefin dotter som heter Emma. Och så han har ju ändå, alltså hela deras liv var ju inte förstört. Men ja, ni förstår. De vet inte vilka de är. Kevin är väldigt, väldigt sjuk i cancer när han får veta det här. Riktigt, riktigt sjuk till och med. Dora då, alltså Paul / Jacks mamma, även om det inte var biologiska mamma, får aldrig träffa honom. Men, för han orkar inte resa, tror jag. Och det går så snabbt mot slutet. Men hon får prata med honom i telefon ett par tillfällen. Och det var hon väldigt nöjd med att hon fick göra. Hon beskrev det själv för Paul / Jack att hon fick 2 Paul och båda 2 är hennes söner. Så som jag förstår har de en väldigt god relation ändå, trots omständigheterna. Alltså man tänker det, Marie och Gilbert var säkert inte, eller de var inte snälla personer, så han fick väl en bra uppväxt hos en fin familj på grund av det här. Men alltså det förekommer inte så mycket mer information om Kevin då. De döttrarna sa, de hade ryggen mot kameran, att han var en väldigt privat person. Som sagt. Men han avled den 25 april 2020, bara 55 år gammal. Så ja, det var lite speciellt.
Men ja, så nu vet Paul vem han är. Alltså, Paul vet sitt riktiga namn. Han vet vem hans föräldrar är. Han vet väl ungefärligt födelsedatum. Och han vet vad som hände den biologiska Paul Fronczak. Ja, som sagt. Han har en väldigt bra relation med Dora då. Och jag förstod att Paul Fronczaks, alltså den biologiska Paul Fronczaks döttrar vill väldigt gärna skapa någon relation med Dora, deras biologiska mormor. Och Paul tycker väldigt mycket om sin mamma. Alltså de har ju sagt hela tiden, det spelar ingen roll att han inte är deras son biologiskt. De älskar honom ändå. Och ja, det är fantastiskt faktiskt. Så den delen var ju ändå väldigt fin på något sätt. Men Jill, tvillingsystern, och henne har man inte hittat. Så ja, som jag förstår, Paul jobbar tillsammans med dottern typ, eller med släktforskning på att hitta Jill. Så vi får hoppas att hon lever. Det vore ju väldigt bra om man kunde hitta henne liksom. Att hon lever ute där någonstans. Ja, och alltså, angående det andra, det där vem kidnapparen var och hur det gick till och varför, det har aldrig blivit löst. Vi vet inte om den personen som Kevin trodde var hans mamma var kidnapparen. Det vet vi inte, det förekommer inte. Det verkar inte ens finnas bevis på det. Och hon lever med största sannolikhet inte. Så det är liksom många obesvarade frågor. Alltså mysteriet är fortfarande olöst. Liksom. Han har fått reda på vem han är. Han har fått reda på vem originalet är. Men liksom hur kidnappningen gick till. Och ja, de vet väl inte jättemycket om Pauls biologiska familj då, vad de gjorde med sina barn. Eftersom en av hans systrar dog väldigt tidigt i livet, så kan det ju faktiskt ha varit så att de hade ihjäl henne. Och om man hade en blåtira så låter det ju som att de faktiskt inte tyckte om barn och misshandlade barnen. Så ja, det är en ryslig historia på det sättet. Men ja, så gick det till som sagt. Jag tycker det här fallet är intressant för det är så olikt så många andra fall på något vis. Ja, och för er som är intresserade, vill höra mer om det här fallet eller få lite mer fördjupningar, så rekommenderar jag er att kolla in dokumentären på Netflix. Nej, inte Netflix, förlåt, Viaplay. Och den heter The Lost Sons, där Paul Fronczak berättar om processen och om sitt liv. Och den är helt otrolig. Verkligen, den är absolut helt otrolig. Så jag tycker ni ska se den faktiskt. Men ja, det här var det jag kunde bjuda på idag. Jag hoppas att ni är nöjda med historien. Som sagt. Och jag hoppas att ni får en väldigt härlig sommar nu, när sommaren är runt hörnet. Och jag hoppas att ni kan fira att Sverige vann Eurovision. Jag hoppas verkligen det. Men ni får ha det superbra, kära vänner. Hej.